vida, olha. Ode a vida. En resse. Nu ska jag nog lura. Kan jag få en sån där blankett? Nej, vi kan skriva den åt dig om hur
någon annan? Helle. Helle. Efternamn? Svensson. Men du upplägger. Nej. Jag vill ju bara gå med i videon. Oj, vad klockan är mycket. Nu är det här så slåss med. Gärna med bordsgrannen. Okay. Och det som är absolut, absolut viktigast är att släppet, det är på uppland. På efter gasken alltså. Nej. Åh, nej. Hej. Hur gick det för dig inspelningen? Det gick jättebra. Har du träffat på den här lunchgruppen? Nej, allt har gått jättebra. Hej, jag tror inte du heter. God dag. Pelle.